Spränger. Jag fick ju bara en med granat igen. Men det träffat. Nu skulle jag ha haft en jeep här eller något. In här. In där du fanns bli precis. Ja, det här är de här. Vi har folk ner för gatan. Jag sitter helt oskyddad här. Ja, man sitter minst lika oskyddad där uppe. De är på 100, 220, 7. Kolla vart granaten landar. Där bakom är de. Helt gäng. En till kille där. Spring ner igen. Jag går ut vänster sida hus. Okej. Okay. Ja. Följ på. Ja, så fort du är på fötterna så vet jag vart vi ska ta skydd. Vi ska inte vara i stan, alltså det här funkar inte. Vi ska ut ur stan. Vänster om huset. Okej. Okay. Ser du kullen där på 67 grader ungefär? Den är vårt mål, nu drar vi. Oj, här hackar spelet jättemycket. Så hack, hack. Ja, det är det som slår ner för mig då. Om det går slött för dig så går det slött för mig också antagligen. Vi har en kille som kryper på 123. Sista. Vad fick han med? Jaha, det var det. Det var en till kill. Det kommer två stycken till där. Samma riktning, 27 vid palmen nu. Har du kommit ihåg mig så kan jag kommentera dem. Tre stycken här. En vid sustänen också. Vad menar du? Mina pumpkulor? Det lät verkligen så. Det är overkligen. Tjena. Wow, det var skrivit jättenära, så att säga. Klockan två tredje. Baga. Okej, jag kommer 203 ut nu. Har en kille här vid huset?
men jag har inget traitors. Han är sjukt nära, tror jag. Jag är skadad. Jag tror att jag fick honom. Det var avsnitt, jag måste... Jag kommer ut igen nu. Till vägen, till vägen. Ja, bra. Så ni skjuter varandra bara. Där är det viktigt att rapportera så att folk vet om det. Vad sa du? Jag hörde springa av, vi måste ändå rapportera. Nej, inte som igår. De är slut, tror jag. Jag har plockat... Kolla. Statistics.